Så började vi intervjun och började han har läst om min bakgrund för Rinkeby. Så han började hetsa mig lite. Så se vad jag går för. Mm. Så jag hugger ju direkt på den. Och han bara, vänta, jag ska bara starta kameran nu. Så hade de en liten kamera och jag känner att jag rockar ju på den här intervjun. Men hur hetsar han dig? På vilket sätt? Nej, men typ så här, med återigen Paradise Hotel, vet du hur det är? Var där på en ö? Har du bott någon gång? Ja. Du får ingen mat, ingen vatten. Lite härskartekniker typ. Ja, så. Lite sånt. Han var jätteduktig. Jag bara, vad fan tror du om mig? Jag är fotbollsspelare. Det här är statistiken. Jag måste bara säga, det är sällan man hör. Ja, han körde härskartekniker. Ja, han var jätteduktig. Yes, hallå och välkomna allihopa till ännu ett avsnitt av Loungepodden. Superkul att ni lyssnar, det värmer något enormt. Och som vanligt så hoppas att ni inte har missat att följa oss på Loungepodden på Instagram. LinkedIn finns vi också, Facebook också. Innan vi sätter igång avsnittet så vill jag bara meddela er som har funderat på e-handel tidigare. Allting digitaliseras, allting går att köpa på nätet. Och är det något bolag man ska starta nu för tiden så är det ju ett e-handelsbolag. Eller om man ska börja jobba med någonting så är det ju för fasen e-handel som gäller. Och är du sugen på att ge dig in i e-handelsbranschen, vill du antingen vidareutveckla dig eller vill du byta karriärbana på något sätt, eller som sagt, har du en idé? Tänka försäljning över nätet, vill du bygga och utveckla en affärsidé, har du någon tjänst som du vill sälja, då finns det en riktigt bra utbildning som vår sponsor Sälj- och marknadshögskolan har öppen just nu. Det går att gå in och söka den just nu fram till 30 april. Sen stänger den. Och den börjar under hösten och den heter Online Merchandiser och den går av stapeln i Göteborg. För dig som vill lära dig allt kring entreprenörskap, digital marknadsföring, e-handel till sälj- och kundvård så är det här perfekta utbildningen för dig. Den är 2 år, det är 24 veckors praktik under de här 2 åren, så då får du gå ut till företagen och se hur det funkar i praktiken. smhsverige.se, det är sajten ni ska gå in på om ni är intresserade av att söka på den här. Som sagt, så sök så snabbt som möjligt för sista ansökningsdagen är den 30 april. Är det så att ni vill plugga någonting annat eller om ni vill plugga i andra städer, då har de massa andra utbildningar, allt ifrån CAM-utbildningar till sälj- och marknadsutbildningar, digital marknadsförare kan du bli. De har massa utbildningar där som är riktigt, riktigt grymma, så gå in och sök på smhsverige.se. Och hörni, den här veckan, vilken gäst. Det var riktigt, riktigt kul att sitta och spela in det här avsnittet med Vicky Chand heter han. Och han är månadens säljare. Och för er som inte har hört de här månadens säljare-avsnitten så är det en gång i månaden så är det en säljare, entreprenör, ledare, en affärsmänniska egentligen i Sverige som jag träffar. Och vi pratar om hela den personens resa och alla nycklar och sådär baserat på den personens bransch och den personens bakgrund egentligen. Och som sagt, den här veckan så är det Vicky Chand och han är en riktigt intressant profil. Han har gått liksom hela den här klassiska vägen från att börjat med ingenting, sen började han på posten, han började på ett företag som heter Lokaldelen, fick sparken där och spelat för AIK också och Vasalund. Sen kom han till något vägskäl där han tänkte, jag måste göra någonting annat. Han startade sitt egna bolag, har gjort en exit som är riktigt, riktigt spännande. Vi pratar om hela den här resan och det blev riktigt öppet och härligt samtal och vi garvar som fasan, så jag släpper in Vicky och sen så kickar vi igång det här avsnittet. Här kommer han, Vicky Chand. Vicky Chand, välkommen. Tack så mycket, Thomas. Du ser ut att må bra. Ja, faktiskt. En bra period i livet. Det förstår jag. Precis sålt ett bolag. Ja, för cirka 1 år sedan. Ja, det var inte så precis. Nej, då. Inte så precis. Det har varit lite hemligt och så vidare. Så man har försökt att hålla lite låg profil. Men det är svårt att hålla låg profil. Det är svårt när du har så mycket pengar i fickan. Det bara rinner ut stålar ur din ficka här på vägen in. Vi ska prata om hela resan. Jag är nyfiken på Vicky Chand. Det låter inte svenskt. Nej, inte helt svenskt. Men det kan bli. Det kan bli. Men jag ser mig väldigt svensk nu. Utifrån mitt utseende får jag väldigt mycket frågor om jag är adopterad. Det händer väldigt ofta faktiskt. Är det typ första frågan? Adopterat? Ja, adopterat. Ja, faktiskt. Sen får jag alltid berätta om min bakgrund ifrån Rinkeby. Jag är född och uppvuxen där. Jag tror du känner till, och de flesta känner till Rinkeby. Min pappa kom hit 67 till Sverige. Han jobbade som kock i en stad i Indien som heter Calcutta. Vi är inte därifrån, utan ursprungligen kommer vi från nuvarande Pakistan. Men när det utbröt ett krig mellan Pakistan och Indien
så flydde man över till varsin sida av gränsen. Och det, den provinsen heter Punjab, och pappa kom till, först till Indien, och för därifrån så fixade han ett jobb i Calcutta. Jobbade där, kom en svensk krögare och sa så här, men vet du vad, du lagar bra mat. Skulle du vilja komma till Sweden? Bara lite notis, min pappa är en alfabet, han kan inte läsa och skriva. Så säger han så här, han bara, vet du vad, han bara, absolut, men jag måste fråga min fru. Så han kommer hem, pratar med min mamma, han bara, du, jag har fått ett jobberbjudande. Han bara, hon bara, vart då? Han bara, Switzerland. Så hon bara, visst, jag har hört att det är kallt, men testa din lycka. Så min pappa sätter sig på planet, tänkte, kan inte läsa, skriva, vet inte vad det står på den här papperslappen han har i handen. Han vet inte när han för första gången ska gå ut. Han har aldrig knappt suttit i ett tåg. Och så sätter på sig ett flygplan som ska ta honom till Sweden. Jag när, älskar att han sagt ja utan att han har koll på någonting. Han har inte koll på någonting. Han visste inte hur kallt... Han fick ju reda på att det var kallt ifrån min mamma då. Så kommer han till Sverige och så får han... Fortfarande så tror han att han är i Switzerland. Mm. Fast han är i Sweden då. Och på den tiden berättar han, alltså det var han och kanske två invandrare till som hade kommit då. Så han kom som kock, började jobba och berättade att han jobbar med indiska maträtter. Så han sa, vitlöken fick man handla på apoteken. Finns det inte att köpa vitlök? På den nivån var det han... Vilket år var det här? 1967. Mm. Jag kommer ihåg min flickväns pappa, de är... svenskar, får man säga så. Uh-huh. Ja, de är svenskar. Det är 2019, man vet inte. Jag kanske blir kallad för rasist. I don't know. Men de är svenskar. Han är från Dalarna och han sa att han kommer ihåg när vitlöken kom till Sverige. Alltså, det är helt absurt för oss att höra på. Och det är indisk mat, alltså grunden är ju vitlök. Vitlök, ingefära. Grunden är ju smak. Och det fanns ingen smak i Sverige. Kryddorna, han fick ju beställa hem kryddor för att laga maten. Och Det här är inte speciellt, det här är väldigt färskt. Det är kanske 2-3 år sedan. Åkte jag och pappa bil, kom in på Östermalm, kom in på en gata som heter Sandhavsgata. Pappa bara, stopp. Fan, jag höll på att köra på någon eller? Jag bara, vad är det här? Så tittar vi ut genom fönstret, så pekar han bara, här på Östermalm bodde jag. Och jag bara tittar på honom, jag bara, vad hände? Han bara, nej, men sen hamnade jag ute i en annan förort som heter Bergshamra. Och där trivdes jag inte heller. Och till slut kom jag till Rinkeby och då kändes det bra. Jag bara tittade på det och bara, okej, ja, det var jättebra. Så det är min uppväxt i Rinkeby då. Du är själv född när då? Jag är född 1982. Och born and raised i Rinkeby då? Eller? I Rinkeby, ja. Saken var den att på den tiden fanns det en Solna-klubb som heter Vasalund. Som gjorde en satsning ute i Rinkeby där vi fick börja spela fotboll väldigt tidigt när vi började årskurs 1. Och hade vi sen efter ett tag så var det som så att de flyttade över de träningarna som vi hade i Rinkeby till Solna. Så typ i årskurs 4-5 så började vi pendla väldigt mycket till Solna och spela fotboll där. Så majoriteten av den tiden som jag hade efter skolan tillbringade jag i Solna och spelade fotboll. Är du gnagare också eller? Vet du att efter jag spelade klart i Vasalund så vart jag värvad, om man nu kan kalla det, till AIK. Gjorde min tid i AIK fram till jag var 21. Tillhörde A-truppen 98 när de vann SM-guld. Snyggt. Ja. Spelade. Vilka spelare du med tillsammans då? Oj, på den tiden så fanns det, var ju Stuart Baxter tränare. Mm. Hans son Lee Baxter stod i mål tillsammans med Mattias Asper. Det fanns Carl Corneliusson. Ja, Carl Corneliusson, Erik Edman fanns med. Marino Ramberg som kom ifrån Degerfors, gammal målsprutare. Andreas Andersson som kom ifrån Göteborg som hade spelat i Milan var med. Coola namn alltså. Ja, jättecoola. Få träna med dem, kom in på anläggningen. AIK hade en jättefin anläggning i Karlberg. De tog ju ansvaret AIK på den tiden. Vi fick ju träffa min rektor på skolan och tala om att vi kommer satsa på honom. Och han kommer eventuellt vara lite trött och så ni får... pusha på och hjälpa till och visa lite förståelse för att han spelar fotboll. De satsade jättemycket. Jag körde 6 träningspass med laget och 2 träningspass på morgonen körde jag själv. Jävlar. Ja, så jag tränade jättemycket. Mycket av, som jag känner nu i framtiden nu med företagande, med ledarskap och så vidare, har kommit väldigt mycket ifrån lagidrotten, ifrån fotbollen. Man känner sig, det här kollektivet, hur viktigt det är att det inte bara jaget utan det viet som gör så att man lyckas.
Det är många som säger i den här soffan. Många är ju liksom framgångsrika entreprenörer eller ledare eller vad de jobbar. Och många av dem har en idrottsbakgrund. Många har kanske inte så hög bakgrund som du ändå har. Men många som kanske fram till 17, 18, 19 så har de verkligen satsat. Sen har de märkt att det här funkar inte för mig. Jag måste hitta något riktigt jobb inom situationstecken. Vad är det specifikt som du kommer ihåg som du verkligen känner att du har utnyttjat? Jag har ju lärt mig av mitt misstag, måste jag säga. Jag slutade AIK på grund av att man får storhetsvansinne, ung ålder, man är duktig. Så jag slutade faktiskt AIK och gick vidare. Slutade AIK och gick vidare till en division 3-klubb. Trodde att jag skulle glänsa och så skulle AIK få ställa sig på knäna och säga så här, men snälla, Vicky, kan inte du komma tillbaka? Och då skulle jag säga nej. Mm. Men så var det inte. Det var det tufft att spela här fotboll och komma som junior. Så jag fick ju kämpa. Och på den tiden så var det så här lite less på fotbollen. Jag började jobba med... Jag pluggade i och för sig ett år efter gymnasiet någon sälj- och marknadsutbildning. Jag behöver inte säga vilket. Men jag började jobba på... tanken var att man skulle göra en praktik och man skulle komma in på något säljjobb. Efter det så jag hamnade på ett lager där de sålde städmaterialartiklar. Jag började jobba där. Kom alla företagare som hade städfirmen. Någon kom med en Mercedes, någon kom med en BMW, någon kom med någon annan fin bil. Jag bara, fan, hej, alltså, vad gör ni från? Nej, men vi har städföretag och så vidare. Jaha, okej. Okay. Ja, men då skulle jag också starta ett städföretag. Så jag öppnade ett städföretag, vart en underleverantör, började jobba med kursgårdsstädning och hotellbäddning ute på Lidingö. Höll ju på med det. Jag var ute där klockan 6 på morgonen. Började städa utrymmena där och så, men jag ska knega mig upp och så vidare. Och samtidigt så började jag spela fotboll i en division 3-klubb och det började gå bra. Så jag bara, oj, vad hände här då? Så spelade division 3 med Ängby. Så gjorde jag, ena säsongen gjorde jag 27 mål. Jag bara, fan, det kanske finns fortfarande ett hopp. Men då var jag 24 år gammal. Var anfallare, va? Jag var anfallare. Det blir svårt som back. Det är det jag undrar. Hur kunde AIK släppa dig som back som gör 27 mål? så jag vet inte, igen började, hade det här jobbet. Jag höll på med hotell möblering för så här, konferenssittning. Alltså jag jobbade konstant. Men till slut så bara så här, men fan, det går ju bra på fotbollen. Så jag slutade, stängde ner företaget och så började jag leta efter ett jobb där man kunde gå väldigt tidigt ifrån. Och då hamnade jag på posten, körde paket, samtidigt så spelade jag fotboll. Men sen började jag komma med åldern 24-25 och det klassiska tränarsnacket i Sverige är så här, men vet du vad, du är fortfarande ung. Din tid kommer. Och jag tänker så här, men okej, min tid kommer, division 3 vid 24 års ålder. 26 kanske superettan, sen eventuellt allsvenskan och 30-31 något utlandsår. Jag började prioritera tiden. Det var som om jag satt på hade foten mellan två båtar och båda båtarna började glida isär. Så jag var ju tvungen att hoppa på en av båtarna. Antingen var det, du kör vi helhjärtat fotboll eller så försöker vi fixa någon karriär, någon form av karriär i alla fall. Kände du att du hade mer att ge på båda men att det blev halvdant? Ja, eller? Absolut, absolut. Och då valde jag att hoppa av med fotbollen och det hela började med att jag körde posten, så körde ut i poståkeriet i Solna. Och i Solna så fanns ett företag som hade sin filial, som heter Lokaldelen. Huvudkontoret ligger i Halmstad. Så jag körde paket, jag såg det ungdomar där stå och röka när jag kom med paketen. Hade mina paket samlade på pirran, ingen vägrade hjälpa att öppna dörren. Kom upp, körde in paketen och bara såg alla de här ungdomarna springa runt. De hade en massa med headsets och en gång så lämnade jag ett par Jaguar-däck till en kille som hade beställt eller körning till sitt kontor istället för hem. Och så såg han sig i garden. Vad tittar du? Vågar aldrig fråga vad de gjorde eller och så vidare. Så en dag tröttnade på det här postenjobbet, slaskigt köra paket. Och ibland fastnade man med den stora postenbilen för man kom inte upp för backarna för det var så dåligt sandat. Så jag läste den här, jag kommer ihåg fortfarande, var i Dagens Nyheter en liten annons. Vet du hur en kavaj ska sitta? Så sök gärna till oss. Så kollar jag på det, men det här jag kör, det är de här. Det är de här ungdomarna som står där ute. Så hur som helst får jag komma på en intervju. Jag kammar mitt hår, sätter på mig ett par finbyxor, en fin tröja. Så kommer jag till det här kontoret. Då. Var på såg den här receptionisten som brukar se paketet. Så tittar hon på mig så här.
tyckte att hon kände igen mig. Så kom jag in. Hon bara, men det är du ju, du som kör paketen. Och så nästan som att jag läste hennes tankar ut. Vad gör du med de här kläderna? Jag bara, men jag ska på arbetsintervju. Träffade upp försäljningschefen. Sedvanlig intervju. Och så sista frågan sen. Han bara, hur ser du dig själv om 5 år? Men vi ser med ditt jobb om 5 år. Men du hade inte jobbat med försäljning alls, eller? Nej, faktiskt inte. Och sen så var det, vet du, hade jag paket till ett annat företag efter det. Så det låg lite på is. Kom jag till ett annat företag. Så stod det Plaza på det paketet. Jag vet inte om man får prata om företag. Du får säga vad du vill. Tror du här är SVT? då har jag lurat dig. Den här tidningen, Plaza tidningen. Jag älskar den här tidningen. Livsstilsmagasin och så vidare. Och så har de ett litet kontor i Solna vid Pampas Marina. Så jag kommer dit, träffar en kille. Jättefin, härlig kille, kombis. Tittar på honom, så är trendig kille med invandrarursprung. Tittar på honom, han bara, varsågod paket. Han bara, du ser jätteskön ut. Han bara, ge mig din e-postadress så vet du när ska du få lite prenumerationer med på Plaza. Och jag, du vet, är hur glad som helst. Jag bara, vet du vad, kombis? Jag bara, kan inte du hjälpa mig med en intervju istället? Han bara, låt mig kolla på det. Och så går det massor med dagar, går 1 vecka, 2 veckor, 3 veckor. Jag får inget paket dit, så jag kan inte gå dit. Och jag vill inte gå dit och fråga, ursäkta, hur har det gått med min intervju? Har jag fått något? Han kanske bara sa det, du vet. Ja. Efter 2 månader får jag ett paket. Jag går upp. Han bara, vet du vad? Jag har inte glömt bort dig. Det finns en öppning för en intervju idag. Kan du komma? Jag bara, absolut. Går hem igen, byter om. Sätter på mina finbyxor. Och på den tiden hade jag en brightningklocka som hade köpt på alla mina besparingar. Sätter på mig den. Var ju större än hela min arm, den brightningklockan. De är stora. De var stora. Och med det här lilla uret på sidan också. Classic. John Travolta. Så jag kommer upp. Han bara, kontoret ligger på Frid ute i Stadshagen. Kommer dit. Jag kommer in. Det är ett riktigt kontor. Folk, till skillnad från posten som jag jobbade då. Det var ingen selekta maskin. Utan det var riktig kaffe. De frågade mig, vill du ha cappuccino? Eller vill du ha espresso? Eller vill du ha kaffe latte? Och jag visste inte ens vad det var. Så jag valde någonting, så kom det någonting med någon skummad mjölk i en liten kopp som jag drack. Jag kommer ihåg, vad vackra damer, pennkjolar, klackar. Jag bara, fan alltså, det här ska man jobba. Kommer en kille ut som var chefsredaktör på den tiden. Kavaj, rosa scarf. Så kommer den här killen, kombis med mig. Vi sätter oss i intervjusrummet och de börjar prata om tidningen, börjar prata om livsstil, börjar prata om deras resor. Och jag hade ju inte fortfarande börjat resa. De resan jag gjorde var med fotbollen till Tyskland och till Holland på träningsläger och etc. etc. Hur gammal var du nu ungefär? Nu var jag 24-25. Och intervjun börjar. Den här killen, den här chefsrättaren, han sågar mig till anklarna. Alltså. Jag ser kombis på andra sidan. Han försöker hjälpa mig och rädda mig och berätta för mig att men tänk så. Tänk. Och jag får total blackout. Mm. Men jag får ju inte det här jobbet. Var du nervös? Jag var ju super nervös. Hur hade du förberett dig inför den intervjun då? Jag måste säga att jag är väldigt dålig på att förbereda mig. Jag förbereder mig väldigt, väldigt sällan. Du, nu kommer jag outa vad du sa här innan. Du kom hit och bara, du Thomas, jag är lite dåligt förberedd. Jag bara, du ska inte vara förberedd. Kan du ditt liv? Ja, vi ska prata om dig. Det är lite så det. Intervjun är lite om man ser själv. Och sen kanske ska man ha en liten kännedom om vad man är därifrån. Så det var ju lite naivt av mig också. Kanske inte titta till. Jag visste ju så mycket om tidningen i sig. Som på så sätt var jag ju förberedd. Jag läste ju den. Och nu är jag klar med intervjun. Jag kommer ut och jag är så svettig. Jag vet inte var jag ska ta vägen. Och han står med mig och typ nästan tröstar mig. Men som tur så ringde de här andra lokaldelen tillbaka. Så vet du vad, Vicky? Vi ser gärna att du börjar här. Och där började min resa med försäljningen. Och sen så började jag som säljare. De hade 3 grupper. Brons, silver, guld. Väldigt snabbt så avancerade jag till den här guldgruppen. Efter guldgruppen så fick jag erbjudande om att bli försäljningschef för onlineverksamheten. För det ni sålde, det var kataloger egentligen? Vi sålde kataloger tidigare. Ja, alltså annonser i lokalen. Lokalen är den här blåa lilla katalogen som kom ut i typ ute i landet. Så började jag sälja den onlineverksamheten. Och sen kom den här fotbollshybrisen igen. Så fick jag ett möte där de bara sa, men vet du vad, du måste sluta här. Du kan inte fortsätta. Så jag fick sparken därifrån faktiskt. Jag kom inte överens med någon chef. Hur långt efter att du började? Oj, det var faktiskt
tre år efter faktiskt. Okej. Okay. Då fattar jag vad du menar med fotbollshybrisen. Alltså samma hybris som du hade i fotbollen. Ja, ah, okay, man var bäst, man visste allting. Mitt kontor gick bäst. Och... Men man visste ingenting om ledarskap. Vid den tiden var jag 25-26 år gammal. Man trodde man visste bäst. Återigen, jag skulle kunna förbereda mig bättre. Kanske genom att läsa ledarskapsbiografier och lite sånt. Men det gjorde man inte. Och... Det var inte intressant då kanske? Nej, kanske det, var inte... det var mer intressant då att det stod försäljningschef på visitkortet. Mm. Prestigen liksom. Prestigen var mycket, mycket större än själva jobbet. Har du haft bra självförtroende ända sedan uppväxten eller? Ja faktiskt, mycket, mycket självförtroende har kommit tack vare att jag alltid varit duktig i idrotten. Så jag skaffade väldigt mycket vänner tack vare den biten också. Jag vill inte berätta, för när jag gick i årskurs 4 så ville föräldrarna flytta tillbaka till Indien. Så vart ju jag försökskaninen, så jag gick ett år på internatskola i Indien. Jag hade en annan gäst också som var från Indien som gjorde samma resa. Vishal Nanda. Det... Känner alla indier varandra eller? Ja, Vishal. Ja, jag känner Vishal. Ja, vi har investerat i ett bolag tillsammans. Ah, okej. Okay. Ja, du ser. Ja. Så... Gick ni i samma skola då? Nej, vi gick aldrig i samma skola. Jag och Vishal träffades när jag hade företaget i FIS och han hade Surfinder. Så han raggade upp mig på Facebook. Ah, okej. Okay. Riktigt duktig entreprenör. Classy. Classy, ja. Så då gick jag ett år på internatskola och alltså, årskurs 4 i Indien, alltså det går inte ens att jämföra med årskurs 4 här i Sverige. Alltså du pluggar noter, du proven är på engelska, SONO ämnena, du pratar, jag skrev på två, alltså pratar på två språk. Jag gör det nu, hindi och punjabi. Det är två av Indiens största språk, och då skulle du kunna skriva deras kinesiska tecken. Det är de båda. Det går inte ens att förklara hur det var. Vi sjöng nationalsånger på morgonen, vi hade uniform, vi stod med, vi visade fingrarna på morgonen om naglarna var klippta. Vi vart agade om inte vi, vet du, om vi inte lyssnade. Läraren började med typ 20 linjaler och slutade klassen med två hela linjaler. Så ja, men det var på verkligen på den nivån. Och jag mådde så dåligt där. Men det som räddade mig, jag fick spela med de äldre som gick i årskurs 7, 8, 9 fotboll. Så fotboll har alltid räddat mig på ett eller annat sätt. Blev du bättre av det eller? För de, vadå, de var nästan dubbelt så... Ja, nästan, ja. Och jag kunde spela med dem och gjorde mål och allting. På så sätt vann jag väldigt mycket respekt och vart kanske mindre, tyvärr, mindre mobbad än vad alla andra blev. Du var där ett år? Nej, ett år, ja. Till slut så valde mamma så här, men vet du vad, vi åker tillbaka till Sverige. Det här funkar inte. Min mamma följde med mig ner faktiskt, medan alla andra var kvar. Jag har två äldre bröder, jag är sladdis. Äldsta brorsan är nu 67. Mm. Nej, förlåt, 57, vad säger jag? Mm. Och andra är 47 och jag är 37. Okay. Så det är 10 mellan. Så de var ju kvar där och sen kom vi tillbaka till Sverige. Då. Men det påverkar dig positivt egentligen, eller? Alltså i slutändan? Men lite är det, alltså, saken är det som hände där då, som har satt lite spår hos mig, det är att jag får ju väldigt mycket hemlängtan. Tyvärr, jag kan åka så mycket som till Uppsala. Och så vill jag bara hem ibland. Alltså för att jag känner mig så trygg och det sitter någonting därifrån att vi åkte dit till Indien, jag kunde inte komma hem. Så det sitter någonting kvar där. Men nu när man skaffar familj, så när de är med så får jag inte så mycket hemlängtan, för då känns det att min familj och jag, vi är samlade. Du behöver ett ankare alltså. Ja, precis. Ja. Intressant. Och sen så... Hybrisen slog till på lokaldelen. Ja. Började tjafsa med en chef. Ja, chefen, och så sa de så här: du, det är dags för dig att säga upp dig. Så då var man ändå förtjänstchef. Man har hört historier om, inte fallskärmar, men att man får lön efteråt också. För även om man slutar. Mm. Så kommer han bara och säger chefen, vet du vad? Du får veterinären, du får sluta. Jag bara, okej. Okay. Han bara, du får 3 månadslöner. Ja, men vet du vad? Då kände jag så här. Först var det någon som dog mattan för mina fötter. Jag var ju bästa kontoret, bästa försäljningschefen. Hur kan någon sparka mig? Vad var det du hade sagt då? Nu får vi gå in på details här. Nej, men details var... Han som var min chef, det var hans plats jag tog på intervjun. Okay. Han var ju befordrad till någon form av regionschef. Och det var väldigt mycket petande i mitt ledarskap. Och återigen, vissa saker som han sa kanske var fantastiska och vissa var lite mindre bra. Det var väldigt mycket intresse och väldigt mycket svågerpolitik i det stora företaget som inte jag var van med. Du spelade inte enligt de reglerna? Nej, liksom. Inte enligt de reglerna. Och det man får lära sig i efterhand, att man kan inte vinna varje strid, utan ibland så måste man se för det hela stora.
Se det hela stora kring det och se till att sikta lite mot det istället och få med alla på banan. Så det var väldigt lärorikt ifrån mig. Men jag, hur som helst, så sa jag så här, men vet du vad, jag går inte mindre än de här månadslönerna. Så han bara, låt mig tänka. För jag vill inte vara kvar om inte någon vill. Det är precis som om du går hem till någon. Jag var inte ansluten till facket eller något. Vet du vad, du är inte välkommen hem till mig. Man går inte hem dit och envisar sig. Men jo, jag måste komma hem till dig. Det kändes exakt samma. Är man inte välkommen så är man inte välkommen. Mår du dåligt då antar jag? Jag ska berätta det faktiskt. Så kommer vi överens om en viss månadslön. Vad blev det då? Ja, det blev några månader, mer än 3 månader i alla fall. Men nu måste du säga det. Fan, det var ju så länge. Jag fick 6 månader istället för 3 månader. Okay. Och så sa jag så här, jag vill att det ska vara avräkningsfritt. Det visste inte heller vad det betydde, det kollade jag upp. Och det är nämligen som så att skulle jag få ett annat jobb så skulle jag fortfarande behålla den lönen ifrån dem och samtidigt kunna tjäna på ett nytt jobb. Så du kunde potentiellt ha 2 månaders löner som under de här 6 månaderna, ja, om du hittade ett nytt jobb? Om jag hittade ett nytt jobb, ja. Vilket jag gjorde. Så sa jag så här, vet du vad, samtidigt vill jag behålla bilen. Så säger han så här till mig, det här är så roligt, jag måste bara berätta det här. Han bara, men ta det lugnt med bensinkortet då. Va? Så jag fick bensinkortet på köpet också? Och behålla bilen under de här 6 månaderna. Okay, så du kunde åka vart du vill. Världens bästa deal. Den bästa dealen, ja. Don't try this at home, kids. Nej, precis. Kom jag ut och så ringa ett samtal till en gammal mentor som heter Mattias Jakobsson. Som på den tiden, han som tog in mig på lokaldelen och servade mig. Tog hand om mig, lärde mig försäljningen. Var väldigt bra bollplank. Som hade börjat på den tiden här, började på Niro. Han var jättebra. Han bara, du kommer in här till Eniro. Ska du få träffa min chef? Träffa hans chef. Det slutade nästan upp med att Mattias, du pratade så gott om mig att det var nästan jag som började intervjua chefen med att han började intervjua mig. Så han var ju så glad att jag började där. Började på måndagen, så jag sa upp mig på torsdagen och började på måndagen. Bara folk som inte ägde med det. Eniro ägde ju lokaldelen. Eller? Nej, de gjorde inte det. Nej, då. De gjorde inte okay, det. Okej, förlåt. Och ni gjorde de gula sidorna, katalogen då. Jag kommer ihåg att jag kom in där på måndagen och så träffade jag upp alla, hälsade, morsade, berättade lite om min bakgrund. Och den dagen just hade de en tävling om den som sålde bäst skulle få åka till Miami. Den dagen bara? Just den dagen hade de. Den som sålde mest den dagen skulle få en fribiljett till Miami. Det är absurt ju. Ja. Så sitter vi och så ber Mattias då, som har rekommenderat mig, chefen, om mig stanna kvar. Han bara, vet du vad? Han bara, ge Vicky en telefon. Han bara, ja men han måste gå en utbildning, han måste gå en proper intuitionsplan och allting. Han bara, nej. Han bara, ge han en telefon. Jag sätter mig och börjar ringa på morgonen. Och jag säljer mest och får den här biljetten på första dagen till Miami. Fan vad sjukt. Hur mycket, kommer du ihåg hur mycket du sålde för? Ja, det var 100 plus för det. 100 000? Ja, och det räckte för en biljett till Miami faktiskt. Snyggt! Ja. Och så min chef har varit helt lyrisk. Han bara, alltså, vi hit the jackpot. Och sen jobbade jag kvar ett bra tag där på Eniro. Men så rastlös som man är så, och med drömmarna om att bli egenföretagare fanns ju alltid kvar. Så en dag så har vi kickoff och då har vi vd Jesper Kärbrink. Så hade han en kickoff. Jag kommer ihåg mycket väl den kickoffen. Presenterade de så här, presenterade de sin Ferrari, boys and girls. Den som säljer mest varje månad kommer få köra den här Ferrarin en hel månad. Så jag står och tittar på den här Ferrarin och på den tiden jobbade jag på CAM, på deras CAM, Key Account Manager avdelningen. De har köpt en Ferrari som står där. Som varje månad den säljer varje månad. Ska få behålla, i Stockholm eller? Ja, i Stockholm eller runt om i landet. Jag kommer inte riktigt ihåg. Ska få köra den här Ferrarin en hel månad. Så bara tittade jag på den här Ferrarin och var så helt nedstämd. Och Ferrari för mig, alltså det är de leksaksbilarna jag gick in på stor och liten som låg uppe i gallerian och köpte. Så varje gång skulle jag gå och köpa en Ferrari där och min morsa bara, tröttnade du inte att köpa på de här Ferrari-bilarna? Jag bara, nej mamma, jag älskar bara Ferrari. Kolla på den här serien Magnum med morsa. Du ser mina morsor idag. Just det, det är en Magnum-morsa. Så vet ni, en hade den här Ferrari-bilen. Hade de här korta shortsen också? Hade den här podden varit lite varmare grad så hade jag kommit med shortsen. Så jag bara sitter och tittar på det och tänker så här, jag jobbar på CAM-avdelningen på ett key account. Jag drar in mellan 20-25 miljoner kronor till dem om året. Och så ska jag åka Ferrari en gång per månad. Så jag kommer på måndag morgon. Alla är så supertaggade, alla ska ta den här Ferrarin. Så kommer jag in, jag bara, till min chef. Jag bara, du, kan vi få prata? Jag bara, jag vill säga upp mig.
Och du vet, han bara tänker, är den här killen dum i huvudet? Efter en sån kickoff och vi hade på Kjell, de hade hyrt Grand Hotel på Vinterträdgården. Jättemagiskt, jättefint. En idrott skulle jag säga, var bland mina bästa arbetsgivare. Förutom mitt eget företag. Som verkligen tagit hand om sina anställda och verkligen måna om företagskulturen. Så han bara, men den här killen... Hur länge hade du jobbat då? Då hade jag jobbat i 2 år tror jag. 2,5 år. Så jag bara, nej men jag ser upp mig. Och så har jag upp mig och så hamnade jag på egen företag. Så du såg den här Ferrarin då alla andra tänkte, shit, vi ska få köra en Ferrari en gång i månaden. Du tänkte så här, bara en gång i månaden. Så Hybris Vicky kom fram igen. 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 Men det ledde till någonting positivt den här gången. Du sa upp dig och startade upp ditt egna bolag, Defiso. Defiso, ja. Jag måste bara säga den här Ferrari-historien har jag hört. Jag har ju själv jobbat på en vi har inte jobbat samtidigt. Men jag har hört om dig efter att jag började där. Du jobbade ju där innan mig. Då har jag hört om den här Ferrari-historien. Och jag tror, ja, om inte han Jesper fick sparken efter den historien. Jag tror inte han fick det efter den historien, men det kan ha varit i den vevan. Eller sparken hårt, jag har ingen aning om vad som hände. Men man, du vet, rykten som går. Viskningsleken blir till slut sparken. Exakt, historien blir sparken. Men det kan ju vara att han har lämnat. Men jag hörde om det här, att det fanns en Ferrari i Ljusgården där i stort sett. Eller, inte i Ljusgården. Ja, men i garaget. Ja, i garaget. Men den tog de bort som säljprisen. De gjorde det, va? Ja. Ganska tätt inpå. Ja, istället för den Ferrari så fick man en Segway istället. Det är sant. Det är faktiskt sant. Man fick ta en Segway istället. Så med facit igen så tog jag rätt beslut och inte stannade kvar och strävade efter den här. Du fick några sköna resor. Hur var det i Miami då? Miami var fantastiskt. Det var återigen för mig, lilla killen, Rinkeby, sitta på ett flyg tvärs över Atlanten. Första gången jag var i USA, komma ner till Miami och få se den här livsstilen, hur det var. Man hade bara sett det på film. Så återigen, på det sättet Enido var väldigt måna om personalen och gjorde de här resorna. Vi jobbade hårt, vi slet, vi kämpade. Vi fick en bra belöning tillbaka också. Och det sitter lite kvar i mig i mitt företag. Jag vill alltid belöna väldigt mycket de jag jobbar med. Och väldigt mycket inte till en motprestation utan väldigt mycket innan också. För berätta, sen så när du sa upp det, hur långt efteråt startade du ditt egna bolag? Jag sa upp mig, det här var strax innan sommaren, så jag startade upp företaget Defiso. Och sen höll pappersarbetet på, så började i augusti någon. Hade du sparat ihop pengar då för att kunna göra det, eller? Starta bolag kostade 50 000 kronor. Så det är aktiekapitalet man fick gå in med. Och så fick jag någon lokal, en källarlokal i Solna. Knappt ett fönster ut, så man visste inte om det var dag eller natt. Och därifrån så satt jag och två andra satt och playde i telefon. Det var ni tre som startade tillsammans, eller? Och sen ganska intressant affärsidé. Vi började med den affärsidén, kom betydligt senare, men det vi gjorde var att vi jobbade som ett säljbolag och därefter så gjorde jag en liten mellanresa. Jag var med i ett TV-program. Jag var Paradise Hotel. Ja, faktiskt. Nej. Alltid när jag berättade, jag har varit med i ett TV-program. Aha, okej. Okay. Ja, vilket TV-program? Ja, Robinson. Ja, men det är det enda programmet jag också skulle kunna vara med i. Är det sant? Alla väntade att jag skulle varit med i Paradise Hotel. Ja, exakt. Nej, men jag var med faktiskt i Robinson 2011. Jaha. Ja, jag kommer så väl ihåg. Se den här TV-gingen med Robinson. Sök till Robinson, bla bla bla. Så ser jag på den här och så säger jag till min kollega på morgonen på jobbet. Jag bara, vet du vad? Jag ska vara med i Robinson. Han bara garva. Han bara, vadå, har du sökt? Jag bara, nej, jag har inte sökt. Han bara, ha, okej. Okay. Kunde inte bry sig mindre. Ja, men det låter ju absurt. Ja. Så ser den här. Jag bara, jag ska vara med i Robinson. Gå dit, jag skriver ett brev. Först tänkte jag så här, men vet du vad ska jag göra nu? Det kommer ju komma 2 miljoner ansökningar. Maila? Nej, det där mejlet kommer raderas. Så vad jag gjorde, jag skrev en text. Första ordet var, hur mår Rinkebys vackraste solstråle? Den inledningen hade jag på mitt brev. Jag köpte ett lite tjockare papper, lite finare avtalspapper som jag printade på. Jag köpte ett rosa kuvert. Så skrev jag adressen, postar iväg det. Någon vecka senare så får jag ett samtal. Hej, vi skulle vilja kalla dig på intervju. Snyggt. Ja. Kommer dit, sätter på mig ett par gula byxor, en rutig kavaj. Älskar lämna avtryck. Kommer in och han bara tittar på mig, killen. Han bara, du vet att det är till Robinson du söker. Han bara, det är inte Paradise Hotel, säger han till mig, du vet. Så börjar vi intervjun och börjar han läst min bakgrund för Rinkeby. Så han börjar hetsa mig lite. Så se vad jag går för. Så jag hugger ju direkt på den. Och han bara, vänta, jag ska bara starta kameran nu. Så hade de en liten kamera. Och jag känner att jag rockar ju på den här intervjun.
Men hur hetsar han dig? På vilket sätt? Nej, men typ så här, med återigen Paradise Hotel, vet du hur det är? Var där på en ö? Har du bott någon gång? Ah. Du får ingen mat, ingen vatten. Lite härskartekniker typ. Ja, lite sånt. Mm. Han var jätteduktig. Mm. Jag bara, vad fan tror du om mig? Jag är fotbollsspelare. Det här är statistiken. Jag måste bara säga, det är sällan man hör. Ah, han körde härskartekniker. Ja, ah, han var jätteduktig. Jag vågar inte säga det. Jag förstår. Men så kör du, kommer ut, jag öppnar dörren och så ser alla andra kandidater som, eller de som har sökt dit, så säger jag bara, men vi ses till nästa, hör jag så här, vi ses på nästa intervju igen, du vet. Så alla bara tittar på mig så här. Och det är mycket riktigt, kommer jag till en till intervju. Och då får på den tiden var Paolo Roberto programledare. Kommer vi dit, Erik Dahlbergs hallens, hade vi simtest. Och jag kunde ju knappt simma, så skulle simma 200 meter, det klarar jag mig. Och skulle ner och hämta ringar i vattnet. Och jag har förstått nu i efterhand att man måste ju tryckutjämna när man ska ner i vattnet. Så jag var ju där nere och var gräv och var för liv och död. Och uppe med ringar, så ont i öronen. Gjorde en fantastisk intervju. De bara stod på rad där, berättade om mitt liv. Och alltid, jag berättade exakt det de ville höra. Så får jag ett samtal. Vet du vad? Vi vill gärna att du följer med till Robinson. Och då kunde jag inte simma. Jag kommer mycket väl ihåg att jag... min frus familjevänner var ju Alzheimer-familjen. Så de kan ju simma. Så jag kommer ihåg att jag träffade mamman då, Bibi. Jag träffade henne varje morgon i Vasalundshallen i Solna. Så hon lärde mig simma under vatten, sant? Över vatten. Så tränade, på den tiden tränade jag 2 pass just innan Robinson. För hon var med i Robinson? Ja, för hon var med i Robinson. Då var jag lite förberedd. Målmotiverad. Alltså. Det skulle ju vara 6 pack i rutan, du vet. Det skulle vara... Men sen fick jag ju smaka på det när jag kom dit. Det hade ju varit bra om jag hade bunkrat upp med lite fett. För musklerna kräver ju mer energi. Så tristessen där dödade den. Och återigen till den här hemlängtan. Efter typ 30 dagar sammanslagen med 10 pers kvar. Så valde jag att kliva av för att... Dels en killes pappa var dålig och började tänka på min pappa. Jag började få psykiskt dåligt, psykiska tankar och så vidare. Hallucinerar och sånt där. Ja, för vi käkade malaria-tabletter. De har väldigt mycket hallucinationer på dem där. Vissa var starka, jag var inte lika stark i psyket då. Kom jag ihåg. Samlade in en tävling, brottade sig i vattenrubbe, så helt plötsligt så tuppade jag av. Vaknade upp på en liten sjukstuga med dropp och allting. Och så var det inslängd i tävling. Jag kom aldrig riktigt tillbaka. Så sa jag, men tack och gör för mig. Okej. Okay. Fick ju massor med så här, med din fegis, din det här, du vågar inte bla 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 bla. Var med själva då? Ja. Jag har en kompis som var med, han heter, vi ska inte ta hans namn, men han, det finns ju en sån här matförråd någonstans lite längre bort som är för de som är backstage som jobbar. Så han var där och snodde 3 gånger mat och sådär. Så sa de till honom, fan, du får sluta. Han bara kastade ut med dem. Men han var ju den som fick igång hela showen. Liksom. Så de slängde aldrig ut honom. Han var där och käkade 3 gånger. Nej, men jag gick ner 11 kilo på 32 dagar. Hur många kilo? 11 kilo. Shit. Jag kommer ihåg att en kompis som hämtade mig från flygplatsen, han gick ju förbi mig. Såg sjuk ut säkert, va? Ja, han tittade. Jag bara, hallå, det är jag. Vad får man om man slutar? Man får 250 000? Eller? Ja, efter skatt då. Så det är 500 000. Jag kommer ihåg han som vann. Alltså, jag kommer ihåg att han skulle gå och köpa mjölk. Kommer han tillbaka, han har inte med sig mjölk. Hans fru bara frågar, vad är mjölkpaket? Han har glömt bort. Det är sant. Så det tar ju väldigt mycket. Jäklar. Hur länge var ni där? Eller hur länge var de där? Jag tror 42 dagar. Så det var 10 dagar innan jag... Okej, så det här var mellan ditt bolag och... Precis. Är ni då? Ja. Nej, det var faktiskt när jag hade precis startat bolaget. Hör ni det? Så starta bolag och sen gå och åka iväg och typ banta 11 kilo. Det är sättet att starta. Ja, men det var ju typ det. De bara, fan, ska du? Ja, okej, gör det. Varför inte? Så man hade bra kollegor, eller bra kompanjoner som valde att... Exakt. Låta mig... Alltså saken är den att det äventyret kan du inte köpa med pengar. Det går inte. Det är ett socialt spel som du måste spela där. Du måste vara... duktig psykiskt. Alla delar finns i det där. Mm. Det är intressant. Det är faktiskt en av de reality-soperna, kallas det. Ja. Som är riktigt intressanta på TV. Faktiskt. Alltså hade det handlat bara om fysik, då hade man ställt upp 30 stycken elitidrottare. Men det handlar inte bara om fysik, utan det handlar om intelligens, det handlar om socialt spel och allt det där. Ja, sen kom du tillbaka. Så kom jag tillbaka. Uppdraget som vi hade för lokalen valde de att ta bort från oss. Så vi stod där med lokalhyra, företagsbilar och inget uppdrag. Och då just i den vändan så kom vi på briljanta idén
vi skulle se till att optimera hemsidor till kunderna på Google som skulle ranka i toppen, och så skulle vi hyra ut dem. Och för de som inte förstår det här, ni köpte en domän som till exempel Poddstudio Stockholm. Precis. Rankade upp den, så det var eran hemsida. Ja, och så, sen så hyrde ni ut den till någon som hade. Så ringde vi till Timas och sa vi så här: hej Timas, vet du vad? Vi vet att du har en podd. Mm. Och vi har nämligen en sida för de som söker på Podcast Stockholm, så kan du profilera dig där. Så ser vi till att hyra den till dig. Mm. Och då fick jag upp mina kontaktuppgifter på er sida på under en viss period. Under en viss period. Ja. Så började vi göra. Ja, tack. Mm. Många tycker det faktiskt. Och vi gjorde det lite annorlunda. Och sen när vi kunde äga sidorna, så kunde vi också även tracka all form av leadsinflöde. Vi kunde se, vi satt vid ett annat bolag, så hade vi telefonnummer som inte var lik deras telefonnummer, utan vi hade det telefonnummer på våra sidor. Så när någon ringde, när någon sökte Podcast Stockholm, kom in på den här sidan och ringde telefonnummer, så loggades det samtalet. Du eller jag gör inte sökningen Podcast Stockholm, inte vi ute efter en Podcast Stockholm. Så det var väldigt specifika sökningar, så vi kunde räkna leadsen. Vi trackade e-posten som kom in. Så det var väldigt tacksamt för oss att kunna sälja den här produkten och visa värdet för kunderna. Och det är några nu tänker, varför ringde ni inte bara någon rörmockare och sa vi kan optimera er sida som redan finns? Mm. Men det som är grejen är att rörmockarestockholm.com eller .se, det är lättare att ranka på den, och då äger ni den också. Det var det förut. Nu nu är det betydligt mycket svårare. Nu kan du ranka upp Kalle Anka på Rörmockare Stockholm till exempel, eller Kalle Anka på när du söker efter ett visst klädmärke. Så domänrelevansen är inte lika stark längre som den var back in the days, höll jag på att säga. Men för några år sedan i alla fall. Ni startade det här 2011 startade vi. 2012 började vi med det här. Med den här idén. Med den här idén. Yes. Och så började ni kicka igång där. Och det var på gränsen att ni skulle konka, eller? Faktiskt. Vi började med så att vi erbjöd kunderna den här sidan. För vi hade inga referenser. Och vi hade inget bokslut via den här konstellationen. Och då var vi tvungna att erbjuda kunderna en leverans först och betalning sen. Och vi låg ut med massor med pengar för tekniker, hemsidesproduktion etc. etc. Och hur sidor rankar kräver också en viss form av ekonomisk insats. Så vi började, vilket var smart. Vi levererade först och tog betalt sen. Men då började vi producera så pass mycket och lovade så mycket så att cashflowet började minska för oss. Det kom in väldigt lite pengar och gick ut väldigt mycket pengar. Vi var väldigt nära på att vi skulle gå omkull där. Så kom vi på idén att vi skulle börja ta månadsbetalt från första början. Så vi delade upp summan och där vi började ta betalt per månad. Så vi fick in någon form av cashflow. Mm. Och ni alla tre sålde själva också? Allt, hela tiden. Jag kommer ihåg de dagarna när man kom hem och grät. Alltså. Nu drack inte jag varma koppen på kvällarna, tack och lov. För jag hade en fru som jobbade också. Men det var många, många jobbiga dagar och slitsamma dagar som jag haft under alla de här åren. Hur många år var det riktigt tufft? Det var nästan ett år där då, som vi var tvungna att verkligen kabla upp ärmarna ordentligt. Men den, nu ska vi se vad jag tänkte på. Vilket gott vatten ni har. Är det? Ja. Det är helt gratis. Ja, jag vet. På gymmet jag tränar också ett fantastiskt vatten. Jag vet, men det var jättegott. Så sa kör med en PT. Han bara, vet du vad? Han bara, gör en filterkanna. Kan köpa på Lens. Mm-hmm. Han bara, kan du filtrera vattnet i den filterkannan och så lägga in den i kylen. Han bara, kommer du se hur mycket skit det är vi trycker i oss. Är det sant? Så vi ska köpa den här filterkannan efteråt, ska vi se. Ja, får du skicka bild sen? Ja, jag ska skicka bild. Ja, jag kommer bli äcklad säkert. Ja, men det var köpa den här filterkannan. Ja, det är sant. Men skicka den. Ja, jag ska göra det. Jag har väldigt svårt att dricka vatten. Allmänt? Ja, allmänt. Men dricker du inte med bubblor då? Nej. Nej, det underlättar. Okej. Okay. Jag kan inte dricka för mycket vanligt vatten. Det blir tråkigt efter ett tag. Ja. Jag känner någon tung typ metallsmak. Ja, sen så det rinner igenom kroppen också. Man ska tydligen äta någonting med salt. Men nu så här, sitter jag och leker vattenexpert. Men jag var influensasjuk för 2 veckor sedan. Ja. Så man var ju tvungen att dricka skitmycket vatten. Men ju mer du dricker och du inte äter något, binder vätskan. Ja, det fick vi på Robinson då. Obegränsat med salt, vi fick obegränsat med vatten, obegränsat med solkräm. Okej. Okay. Ja. Fick ni sån här Resorb också, eller? Nej, inget sånt. Inget sånt. Nej, men det här med vatten. Fan, tänk om man kunde vara nöjd med att bara
Fan vilket gott vatten. Jag tyckte det var fint sagt. Det är sällan man hör det. Mm. Jag är ju från Uppsala. Där är det ju, jag tror det är Sveriges mest kalkhaltiga vatten. Det är inget gott, alltså, Uppsala vattnet. Sen åker jag till mamma som bor i Stockholm här och njuter av hennes liksom, tap water. Men det var vattensnack. Det här tuffa året, kände ni någon gång så här, vi skiter i det här? Det var ju jättemycket sånt där. Det, alltså var ni till och med och sökte jobb? Nej, så riktigt långt kom det inte. Och där ska jag säga, om vi backar tillbaka och börjar prata om fotbollen, alla vi har ju en idrottsbakgrund, och lite att ge upp, det fanns inte då. Jag hade gett upp i Robinson, jag hade gett upp med fotbollen, jag hade gett upp med jobbet innan. Fanns det lite prestige då också? Eftersom att du har sagt upp dig och du har jobbat på Eniro som var fett då. Men vet du, de tankarna fanns inte då. Då var det bara ren överlevnad. Och bevisa först och främst för sig själva att vi kommer greja det här. Vi är grabbarna som kommer ifrån förorten. Den mentaliteten kom. Den mentaliteten kom fram. Och du vet, den är så värdefull som inte finns i skolkatalogerna idag, som jag tycker är väldigt synd när jag kollar på mina barn. Att du vet, kommer de få förstå den här inställningen man måste ha i livet? Mm. Den där är intressant. Jag hade en, jag poddade med han, grundaren till Platinum Cars, Sigge heter han. Men han hade en fattig bakgrund. Nu så driver han en så här lyxbilskedja, tre barn. Jättefint. Jag frågade honom, hur ska du få in samma mentalitet hos dem? Hur ska du göra det? Förutom att säga så här, jag hade det tufft. Men du vet, man har ju själv hört sina föräldrar så här, när jag var yngre så var det så här och så här. Man bara, ja fan, farsan eller morsan, det spelar ingen roll hur ditt liv var. Men hur kan du liksom på riktigt instill det in, alltså, i dem? Alltså, jag skämmer ju bort. Jag har två flickor, 6 och 4 år, och precis fått en son som är 11 månader. Grattis. Tack så mycket. Flickorna, det är en obeskrivlig kärlek till flickor. Det är, har man barn så förstår man det, och har man en flicka, en dotter, så förstår man det ännu mer. Jag skämmer ju bort dem väldigt, väldigt mycket utifrån de förutsättningar jag har. Vi åker till Dubai imorgon på påsklov. Sådana saker som inte gick att göra förut. Men nu åker vi, och så har vi varit i Dubai tidigare, och så pratade med min äldsta om, hon bara, men pappa, var ska vi bo någonstans? Mamma, vi bor på det samma hotell som jag. Hon bara, jo, hon bara, men den poolen är inte alltså den bästa poolen. Aha. För det är två torn, och de tornen skymmer solen, så ibland blir det lite kallt. Så att nu på påsken har värmen inte riktigt kommit igång i Dubai. Jobbigt. Ja, jobbigt, exakt. Aha. Aha. Och så tänker jag så här, att det här är ju jag. Det är ingen annan. Det är jag, det är mitt ansvar. Och sen ska man förklara, tyvärr, nu har jag väldigt mycket andra föräldrar som tyvärr kan dra ifrån sig så här. Men vet du vad, när de ska förklara för sig, vet du vad, du ska vara väldigt nöjd med det här. På min tid så var det si, och på min tid var det så. Men då tänker jag så här, men vet du vad, på din tid var det så, men nu är det så här. På din tid visste du inte hur en iPhone fungerade. På din tid visste du inte att man skulle, att 1 + 1 = 2. Idag, alltså, 3-åringar, 4-åringar håller på med iPad, swipar, kollar via YouTube, lär sig en massa annat. Alltså, världen är på väg framåt. Vi kan inte sitta och tänka på att på min tid var det så. Precis, och det är det här jag menar. När man själv var ung och ens mamma eller pappa sa så här var det för mig. Alltså, jag har ingen, jag kan inte relatera, jag kan inte relatera alls. Det kommer inte in i mig. Nej. Så sluta använda det argumentet. Ja. Sen är det det lättaste. Jag kommer säkert slänga mig det där själv någon gång. Ja. Men det går inte att relatera. Nej. Och det är det jag försöker säga också till mig själv. Okej, nu är det på det här sättet. Ska jag bromsa det här, eller ska jag gasa istället? Ska jag låta dem vara medvetna i väldigt tidig ålder om hur det är? Alltså, sen blir det ju som så, senast så pratade jag med, vi bor i ett mellanklassområde i Stockholm. Barn är ju barn, då kan jag säga, min dotter säger så här, Elsa säger, men pappa, vi är rika. Jag bara, men det behöver inte du prata om. Jo, men vi är ju rika. Ja, jag förstår det, men vi behöver inte prata om det. Kan du säga till mig bara? Och då ska hon gå och berätta det för alla. Då blir det lite fel kanske, i form av att i hennes uppväxt, att hon kanske blir mobbad för det. Men kanske välviljan är god ifrån henne. Hon är inte arrogant eller på något sätt. Eller hon har väldigt stort hjärta och
dela med sig och omtänksam tjej. Men att det kan bli fel ifrån folk som kanske inte har det som på vår tid, när inte vi hade det. Mm. Så den är väldigt hårfin den, och jag är ingen expert på det sättet om i föräldrar och fostran och, eller förlåt, i barn och fostran. Vem fan är det? Ja. Hur blir det i Dubai nu? Byter ni pool? Nej, vi byter inte. Snyggt. Bra. Vad heter det? Flytta på de där två tornen istället. Exakt. Vet du vad? Vad heter din dotter? Bianca heter hon. Bianca, vet du vad, Bianca? Det stämmer. Vi är fett rika. Vi flyttar på tornen. Skit i poolen. Nej, grisigt. Ja. Men all right. Och sen så satte ni igång där ni sålde. Och sen så efter ett år så vände allting. Mm. Misstänker jag. Mm. Eller började i alla fall vända. Ja, började vända. Började se lite ljus i tunneln. Mm. Började ni anställa folk då? Eller? Vi började anställa folk. På den vevan så var det, började jag... Mattias som en gång hade hjälpt mig, som har varit min mentor. Lyckligtvis så lyckades jag anställa honom. Snyggt. Ja. Och Mattias har alltid varit prestigelös och varit med på den här resan och gjort väldigt bra ifrån sig och hjälpt oss att växa. Mm. Det där är en relation på riktigt? På riktigt, ja. Mm. Jättemycket. Och han har varit med, byggt upp och hjälpt och se till så att det finns och är där det finns och är idag faktiskt. Mm. Och sen ni sålde det ju för ett år sedan. Hur många var ni i slutet där när ni började påbörja försäljningen av bolaget? Vi var uppemot 30 personer som jobbade. Vi omsatte runt 60 miljoner kronor. Från nästan konkurs? Och från konkurs, ja. Det är sådana solskenshistorier och som man hör från andra. Och sen så nu när jag har gjort det så här, du vet, folk kan säga, vad duktig är du? Ja, alltså, det var inte riktigt, vi var inte riktigt där med att vi sov på gatan och, eller man kollar på den här filmen med Will Smith där man sov i en toalett och, just det. Ja. Jag skulle i och för sig kunna krydda på lite sådana historier, men, men du måste efterkonstruera lite grejer. Komma på några sådana. Ja. Nej, men ni hade ju säkert det svårt på ert sätt. Som ja, sagt, ni satt, alltså, jag tror inte det är många som vill att sitta i en källare och sitta och ringa hela dagarna istället, ja, om man har möjlighet att tjäna mycket bra pengar på ett annat jobb. Liksom. Och det var det, förlåt Thomas, det var det jag gjorde. Jag lämnade min bil på en Niro, en 320 BMW automat. Jag hade min dator, när datorn, de fick mig att känna mig att den här datorn var min. Ett betalt telefonabonnemang. Jag hade de finaste, färggladaste kostymerna när jag kom till jobbet. De hade en fantastisk fastighet. De hade inte, de hyrde en fastighet jämt E4 i Solna där vid Frösunda. Du, när solen kom in så åkte jalusierna, markiserna ner så inte solen kom in, så det var lite varmt där inne. Allt det där, resor till Miami, Hongkong, Dubai, allt det där lämnade jag, den här tryggheten, för att göra den här resan. Det är inte många som gör det på toppen där. Det är det som är din uppoffring. Liksom. Ja. Sen när du säger pursuit of happiness, han hade inget annat val. Alltså, han hade inte ett jobb att lämna. Han började ju i diket i stort sett. Men du valde, du gjorde en annan resa. Och det tror jag är den stora grejen med många som hamnar i... Det är nästan som ett drogberoende. Att man har ett riktigt bra jobb. Men sen så tänker man, fan, jag vill någonting annat. Liksom. Ja, men det är klart, du har din fasta lön. Du går till banken. Ja, vad, har du årsinkomst? Ja, men jag ser hur mycket årsinkomst. Ja, men vad bra, du får det där lånet. Men hur fick ni för er att börja, hur fick ni för er att sälja bolaget? Men vi fick ju upp väldigt mycket ögonen runt om ifrån olika beta-företag. Ett företag som heter Adelis, okay. EQT, och de äger bland annat Intersport i Sverige. Okej. Okay. Så det är mycket pengar. Ja, jag förstår det. För det är nästa fråga. Jag visste det. Vad står det på det där kontraktet? Det står några nollor på det kontraktet. Hur många nollor? Ja, men det är minst sex i alla fall. Men jag kan säga så här, jag kan känna den klassiska, du vet, undanflykt. Det är konfidentiell. Jag kan inte ens uttala ordet. Såna konfidentiella uppgifter du som inte jag får dela med mig. Pengarna och gå på lite svenska kurser. Men är det över 60 miljoner? Va? Är det över 60 miljoner? Nej, jag det måste du ju vara. Det vet jag inte. Ni omsatte 60 miljoner, eller jag vet inte. Ja. Du får göra den matematiken sen. Okej. Okay. Men det, visst finns det så här basic modeller hur man värdesätter ett bolag? Man räknar ett PI-tal på vinsten. Olika branscher, olika PI-tal. Det betyder att man... Hur mycket vinst hade ni när ni sålde det? Jag tror att vi låg nästan uppemot 18-19 miljoner. 18-19 miljoner. Ja. Och sen kanske... Du kan gångra det mellan 50-60 kan du gångra det med.
Men mellan 5 och 10 gånger pengarna. Det vet jag inte. Något sånt. Ska säga 5. Jag kan gå ut så länge så kan du räkna fram. Nej, vänta nu. 5 gånger vi säger 20 miljoner. Runt 100 miljoner då. Står det på det där avtalet. Okej. Okay. Okay. Och sen så när ni sålde det, var ni tvungna att vara kvar i bolaget ett tag eller? Ja, jag avslutade min anställning i november. Direkt? Ja. Fick du sparken? Inte direkt. Den här gången fick jag inte sparken. Den här gången valde jag att lämna självmant. Så efter strax innan sommaren, allting var klart förra sommaren och sen så jobbade jag kvar till november. Okay. Så sen hade jag i tanken att jag skulle vara ledig i 6 månader. Men det kliar ju väldigt mycket. Blir sällan så, va? Ja, blir sällan så. Men nu har det varit, faktiskt har jag gått ner väldigt mycket. Med tanke på att vi har en 11-åring och min fru är ju mammaledig. Mm. Så det har ju varit väldigt mysig tid att få vara med familjen. Ja. Och att ni fick någonstans mellan 100 och 150 miljoner också. Dessutom, ja. Precis. Därför så vet ni, har man ju haft inte den inre stressen om att göra någonting. Men sen har jag börjat lite nu, börjat jobba lite lätt. Jag har gått in med en av de tidigare gästerna, Vishal, som var grundare i ServiceFund. Jag har gått in i ett företag som heter Clixus. Okay. Och ett fantastiskt bolag med väldigt, väldigt stor potential. Clixus jobbar med digitala skärmar och skärmlösningar som är väldigt, väldigt framtid. Så det var nyligen ni gjorde business ihop då, eller? Ja, nyligen. Det är för några månader sedan faktiskt. Okej. Okay. Fan, nu ser jag världen liten alltså. Ja, väldigt, väldigt liten. Jag hade ingen aning om att ni kände varandra. Nej. Jag, Vishal och Alexander Goga, vi hade ju kontakt väldigt innan när vi hade Defiso. Ja. Så vi lärde känna varandra på, via den vägen. Då. Coolt. Sen är Vishal som mina föräldrar väldigt goda vänner som vi fick reda på i efterhand. Då. Är det sant? Ja. Som inte jag visste eller han visste om heller. Ja, världen är verkligen liten. Ja, verkligen, verkligen liten. Okej, okay, så du har gått in. Men hur aktiv är du själv i bolaget? Ingenting. Jag har bara investerat lite pengar i det företaget. Vad gör du sen om dagarna då? Sen om dagarna. Jag kör Peter måndag till fredag. En fantastisk personlig tränare. Jag har kört med Peter väldigt mycket. Speciellt innan Robinson och allting. Och det är så här, finns ju i alla branscher. Men de här Peterna som har varit, men vet du vad, jag är trött nu, jag orkar inte göra mer. Men vet du vad, gör 200 till. Ja, men jag är riktigt trött nu, jag orkar inte. Nej, men då tar vi 100 till i alla fall. Och det är ingen genomtänkt strategi. Vad gör den här killen på dagarna? Han ska inte ställa upp i, vet ni, en ultramaraton, utan vi kanske ska få honom att ha ett välmående liv. Han är trebarnsfar, han kanske ska jobba med hans rygg, axlar. Sådana viktiga bitar. Men han, Peter, har en fantastisk, fantastisk. Kör Peter, sen tar jag väl något lunchmöte efter det. Någon fika. Du hör ju hur det här låter. Ja, jag vet. Jag kör PT, jag fikar. Det är ganska jobbigt nu. Ja, det är faktiskt jobbigt. Speciellt så kommer man på sig ibland själv också. Bara man för att göra ännu jobbigare. Du köpte en Ferrari häromdagen också. Ja, det också. Ja. Det tog ju sin lilla tid också. Ja, det är jobbigt att hitta rätt. Men jag skulle vara med i den här podden, då var det viktigt att ha med sig Ferrari. Jag undrar om jag kunde köra in den i studion här då. Jag tror så här, vi började en hel timme då folk började älska dig. Och sen så nu börjar så här, folk bara, vad är det här för något? Hatet på mig. Nej, det är glimten i ögat här i studion. Ja, okej. Okay. Men sen fika lite. Men har du liksom planer? Håller du på att fundera på vad du ska göra med det? Ja, jag faktiskt har en väldigt, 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 väldigt bra färsidé. Du kanske du behöver inte göra någonting annat, eller? Ja, alltså det kommer jag alltid behöva göra. Du kommer tröttna på kanske ha för mycket tid över. Eller? Ja, det börjar man göra lite nu. Men nu är det så här, för mig har ju varit, jobba har ju varit, du går upp 6 på morgonen, tränar, 8.00 är på jobbet, sharp. Du har din 15 minuters rast eller 5 minuters rast per timme. Klockan 12 sharp är det lunch. Klockan 1 är du tillbaka på kontoret. Du jobbar till klockan 17.00. Sen jobbar du allt annat som inte du hinner med på dagen som företagare. Så du har ju dagar som sträckte sig fram mot 10-12 timmar per dag som företagare. Och de tiderna, de tänker man inte på nu när man har lite fikatid över. Lite. Ja. Nej, men det är lite att hitta tillbaka de tiderna nu, som du inte hade tidigare. Precis. Och sen är det så här, nu känner jag att jag börjar jobba smartare, investera i företag, träffar upp andra entreprenörer som har
duktig affärsidé. Jag själv håller på med en dating-app just nu. Det ska vara lillebror till Tinder. Mm. Nej, men jag känner ett segment som finns idag på Tinder, tyvärr har... Det är ett väldigt, väldigt bra app, tycker jag. Du får träffa, du är singel, du träffar folk. Sen finns det ett segment som kanske har tröttnat på det här, om jag får säga det, oseriösa dejtandet. Och vill kanske träffa en livspartner. Och då har jag tagit fram en app som heter Lunch Date. Den appen är nämligen så att du loggar in mellan 11, halv 12 ish. Kollar upp vilka som är ute för up for a lunch i området. En radio på 100-200 meter. Du swipar precis som Tinder. Du får en match. Godkänner, vi träffas upp. Det kommer upp 4 restaurangalternativ. Du bokar transaktionen via appen. Bordet bokas. Ni kommer dit, ni träffas. Efter 10 minuter tycker jag, precis som jag tyckte när vi började den här podden, nej, men det här är ingenting för mig. Och så säger du så här: vet du vad, det var jättemysigt, det var jättetrevligt, vi börjar göra om det, men vet du vad, jag måste tillbaka till kontoret och skicka lite mail. Så du är klar på en halvtimme. Du kan dejta måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Snyggt. Ja. Ja. Och det här är det dejtandet som kanske en småbarnsmamma ute i en förort får den här fantastiska dejten där de säger så här: vet du vad, min vän Kalle ska du träffa, han är fantastisk. Så kommer de dit, fixar barnvakt, piffa upp sig och sen efter förrätten, men det här var ingenting för mig. Kommit in ända in till stan och så vidare. Här blir det väldigt enkelt och du träffar liksinnande som jobbar i samma område, som förhoppningsvis har samma arbetstider som dig, som du kan bilda en familj med. Hur långt har du kommit då? Vi har kommit en bra bit på vägen. Jag har med mig bra folk på det här också som är betydligt duktigare än mig. Mm. Och där är du helt, du är involverad i det? Jag är väldigt involverad i det. Okay. Faktiskt. Så det är lite sådana tankar du har och sen lite andra investeringar? Investeringar eventuellt. Och så vidare. Mm. Ja, så det är det du gör nu? Det är det jag gör nu. Ja. Sen är det som så att min fru då kommer också gå, kommer börja jobba snart. Och jag tror inte det kommer vara lika roligt för mig att sitta hemma och titta på Netflix och HBO. Nej. Så kommer det bli lite mer arbetstimmar. Det var så kul också, Vishal när han var här. De har gjort en liknande resa ju. Och han sa också att jag ska ta ett helt år resa och sådär. Sen så märkte jag att efter ett tag så här, jag hörde av mig till folk, de bara, jag kan inte träffas nu, jag har jobb. Ja, precis, exakt. Det så finns är ingen det. Som har de tiderna som det är har. Ingen som har de tiderna. Det är bara så, det är inte lika, det är inte det glamoröst att sitta hemma och sitta och jaga folk för att de ska fika med dig. Om inte du kanske finns i Monaco eller Los Angeles där alla har sjukt med, men även de jobbar ju. Men om man skulle ta liksom två stycken frågor utifrån din resa som du har gjort. Och för övrigt, grattis till allting. Alltså det är ganska, det är sjukt coolt. Det var 2011 du slutade på Eniro då, eller? 2010 var det. 2010. Ja. Och sen så sitter vi här 8-9 år senare, så har du gjort värsta exiten och varit nära på konkurs och startat upp dig igen, bytt affärsidé och liksom gjort värsta resan. Så coolt. Men under den här resan då, vad skulle du säga att du skulle ha kunnat gjort annorlunda? Är det någonting som du kände så här, fan det där skulle jag kunna gjort lite annorlunda, lite bättre, eller vi skulle kunna gjort det? Och nästa är, vad tror du var de nycklarna som faktiskt funkade för er? Annorlunda, jag vet inte med facit, vi kanske jobbat hårdare och smartare. Ännu mer? Ännu mer. Kanske jobbat smartare på så sätt att vissa processer som vi gjorde kanske var mer tidskrävande och som gjorde så att vi inte tjänade lika mycket pengar. Nycklarna var att fastän vi var oense om saker så hittade vi, kom vi alltid fram till ett beslut. Och jag tror väldigt mycket i... För ni var tre delägare? Ja, två delägare. Och vi kom fram alltid till ett beslut där min kompanjon hade slutordet i form av vd och så vidare. Men samtidigt var det inte som att bara för man är vd att man kör över sin kompanjon. I det här fallet är vi båda anställda. Han är vd, jag är operativ ansvarig. Han är duktig på sitt, jag är duktig på mitt. Så att vi bollade fram idén och kom alltid fram till en lösning. Vi spillde inte så mycket tid på sådana bitar. Var ni prestigelösa? Eller ni var inte så långsinkta, eller? Nej, visst man kunde vara förbannad och ta sönder en annan kaffekopp. Mm. Men sen var det fokus. Alltså det stora målet var viktigare än de här små bitarna. Mm. Skulle du orka göra något liknande igen? Du är ju på väg. Jag är på väg att göra det. Men jag tror inte tidsaxeln kommer vara lika lång. Utan nu har man samlat på sig erfarenheter och kontakter och träffat personer som är duktigare än en själv. Och det tror jag är nyckeln. Jag vill inte ha personer som är sämre än mig. Jag vill ha personer som är duktigare än mig.
Du, jäkligt rolig resa och det har varit sjukt kul att höra på hela storyn här. Vad skulle du säga, så om jag har avslutar alltid, vi behöver inte avsluta nu, men vad skulle du ha som ett bästa säljtips? Hur kommer man till Miami på en dag? Man måste vara väldigt envis. Envis på ett rätt sätt. Många missbedömer när det gäller envishet med att vara jobbig och få igenom sin vilja. Mm. Du kanske vinner argumentationen men du förlorar affären. Och allt man säljer är inte kanske bra för just kunden. Och det måste man acceptera. Mm. Men med envisheten som jag menar är att man måste nöta. Det är precis som vilken träning som helst för att bli bättre. Du var inne på det lite grann. La du upp din vecka på ett speciellt sätt för att lyckas med din försäljning? Eller var det bara olika beroende på vilken produkt? Alltså jag kan säga så här. Det låter väldigt töntigt, men med facit i hand är det väldigt, väldigt bra. Jag övade säljteknik med mina nära och kära. Jag kunde prata med min fru som är minus intresserad av mitt jobb, som jag kunde be henne i ett proper rollspel då. Ja. Där hon fick agera kund och jag fick agera säljare. Ja. Och sen kom det till 3 barn då. Ja. Kommer hon lyssna på det här? Ja. Och jag övade. Ja. Och övning, som sagt, det ger färdighet. Så är det bara. Ja. Jag vet. Jag är så jävla fjantig. Ja, övning är färdigheten. Det är bra. Ja, men så du körde liksom med dina nära och kära då? Ja, jag körde med min bror, körde med mina vänner. Mm. Det är nästan jobbigare. Ja. Än att alltså, gå in på ett vanligt kundmöte. Ja. Eller det är jobbigare. Ja, men de fattar ju inte vad syftet är med det hela. Nej. De ställer ju sådana frågor som inte du kommer få. Ja, just det. Ja. Den är bra. Och då blir man mer förberedd. Och då tänker man till. Mm. På tal om att du inte förbereder dig. Så du gjorde nog det på många sätt. Ja, som inte du tänkte sant. På tror jag. Ja, faktiskt. Mm. Men man tänker inte på det. Det har jag märkt också i den här soffan. Många som sätter sig. Det finns teoretiker, det finns praktiker. Det finns de som kommer hit som är föreläsare till exempel. Coacher. Ja. De är liksom tränade i att lära ut till andra. Så de reflekterar mycket kring det här. Ja. Sen finns det de som du då som har byggt upp ett företag på 8-9 år. Jag tror det finns många grejer som du har gjort som du själv kanske till och med inte nu ens vet om att du faktiskt har gjort. Men utifrån så kanske man kan se det. Medan man sitter här och pratar med dig så hör man så här, fast du gjorde ju det här när du pratar om det. Men tempot går lite för fort ibland för folk som är väldigt framgångsrika. Det är så sant som du säger, Thomas. Jag kommer ihåg nu när du berättade så här, du vet, kom det med ett problem till mig, för jag är chef, jag är ägare, jag ska ju kunna lösa det, men jag har inte svaret på det. Ja, men då var jag ju tvungen att leta upp och kolla hur funkar det, för det är jag som ska ha svaret. Det är inte han som kommer med frågan som kommer att svara. Mm. Oftast har de det, men de orkar inte. Det där var bra. Det där är en sjukt bra nyckel. Om jag hade förstått det innan jag var tvungen att förstå det. För när man är anställd så finns det rutiner, det finns ramverk att följa. Precis. Och man tror att de har funnits där sedan alltid. De här ramverken föddes med människan, men det är ju inte så. Det är ju någon ledare som någonstans har fått ett problem. Så hur fan ska jag göra det här? Alltså, nu finns det Google, såklart. YouTube, allt möjligt. Fråga folk, kontakter, och så sätter man det här ramverket, sätter vi. Det ramverket kan vara rätt, det kan vara fel, det tåls att utmanas, och det enda sättet man liksom kommer dit naturligt, det är att tänka som en entreprenör. Man kan göra det som en anställd också, alltså som säljare så är man ju ytterst en entreprenör inne i bolaget. Men du var ju tvungen, eftersom att du startade ett bolag, så det finns ingen chef som du kan gå runt och fråga. Vi hade ingen HR-avdelning, vi hade inget sånt där. Var det någon personalfråga? Man får kolla upp det. Vi ska gå på en resa. Vad kan vi spendera? Vad är avdragsgiltigt? Vad är inte avdragsgiltigt? Alltså du vet, sådana bitar som när jag åkte på en Iran. Vad fan, klart vi ska ha 2 extra bärs. Du vet, nej men vi kan inte bjuda på 2 extra bärs för det är inte avdragsgiltigt. Alltså du vet, sådana bitar som man förstår sen. Så ett tips till alla där ute, om du har ett problem, istället för att gå till din närmsta chef och fråga direkt hur ska jag lösa det här, försök komma på lösningen själv först och gå med lösningen. Kan jag lösa det på det här sättet? Antingen ja eller nej, så kanske du kommer med en helt ny lösning som inte ledaren har tänkt på. Så har du helt plötsligt visat framfötter också. Helt riktigt. Fan, det kanske är så att du ska podda med mig istället. Vi är bra team. Du gör ju ingenting här. Kan hålla på med mikrofonen. Exakt.
Det har varit riktigt, riktigt kul. Vad händer nu framöver då? Nu som sagt resa imorgon under påsken. Ska ladda batterierna. Det här avsnittet kommer nog ut när du är i Dubai. Aha, vad härligt. Och så kommer vi lyssna på den, hela familjen där. Kommer alla i poolen få lyssna på den här. I den där trötta poolen. I den där trötta skuggpoolen. Kommer vi lyssna på det här avsnittet. Vad kul. Så det är dit och sen så tillbaka och sen fortsätta med Clixis på håll och appen. Dating-appen. Vad heter den? Lunch Date. Håll utkik för den. När tror du att den kommer lanseras då? Den kommer se till att lanseras, om inte någon hinner före mig här nu som har lyssnat på podden, så räknar mig fram emot augusti. När alla är solbrända och fina och kommit hem från sina semester. Och sen så kan man ju följa dig på Instagram, Vickichand. Och sen ska man hålla utkik för en hashtag tycker jag. Ja. Vickichallenge. Vickichallenge. Gå in på Vickichallenge hashtaggen och kolla vad som händer där. Det är jävligt kul. Ska vi berätta om den eller får man gå in och kika? Man får gå in och kika, jag kan berätta lite kort. Det började med att jag på mitt Instagram-konto har solglasögon på mig, använder mig av miljön runt omkring, och så på slutet så tar jag av mina glasögon och så gör en liten blink. Och den uppmärksammas av mina vänner och vänners vänner och vänners vänner och folk ifrån runt om i hela världen som har skickat in sitt bidrag som jag lägger upp på mitt händelsekonto på Instagram. Det har blivit viralt. Det har blivit jätteviralt. Och så har folk frågat, vad handlar den Wicked Challenge? Men vet du, det handlar inte om så mycket. Det handlar om ens välmående. Glimten i ögat skulle jag säga. Glimten i ögat. Det är exakt det där, bokstavligt talat. Så gå in och kolla Wicked Challenge. Och sen så följ Wicked Challenge på Instagram som sagt. Är det någon annanstans? Nej, det är de, det där jag är aktiv. Det är inga poddar som kommer upp som du ska starta? Nej. Alla har poddar nu för tiden. Det är bara att passa på. Så om inte det är någonting annat så stänger vi en lounge up. Tack snälla Taimas. Jättekul att få vara här. Och för jag önskar dig lycka till. Detsamma. Tack. Och sen så hörs vi. Och hälsa Vichy om du vill. Jag kommer träffa honom i Dubai nu. Han har ju flyttat ner dit. Just det, då. Ja, då får du hälsa honom. Jag ska hälsa honom så mycket. Tack och hej. Ciao. Hej då. Yes, hörni, hoppas att ni tyckte om avsnittet. Tycker ni om den här podden? Tycker ni om det här avsnittet? Tycker ni om mig? Så gå gärna in på podcastrappen, släng iväg 5 stjärnor, skriv jättegärna en liten snäll kommentar också. Och är det så att ni har Instagram så kan ni följa oss på Loungepodden. Har ni LinkedIn så kan ni följa oss på Loungepodden. Har du LinkedIn privat så kan du också såklart connecta med mig. Där heter jag Taimas Ghaffari. Gå in och prenumerera på podden nu. Ciao!